Välkommen på födelsedagskalas till August Strindberg. Nu är det inte Strindberg själv som fyller år, utan det är Beethoven. Beethoven föddes idag 16 december, fast för 250 år sedan. Så det har varit ett stort Beethoven-firande över hela världen och över hela Sverige. Åtminstone var det tänkt så. I Stockholm skulle man ha spelat hans 9 symfonier med flera orkestrar. Man skulle ha spelat hans 32 pianosonater och hans 16 stråkkvartetter. Med mera. Och inte bara i Stockholm naturligtvis, utan i Göteborg och Karlstad och på många andra ställen. Nu blev det inte riktigt som man hade tänkt sig egentligen, i och med att pandemin svepte in. Så att mycket får ställas in eller ges digitalt, som du känner till i det här laget. Och om man inte gjorde som Malmö symfoniorkester och gav hela Beethoven firandet förra hösten, när man spelade in symfonierna på skiva. Nå, varför står jag då och pratar om Beethoven hemma hos Strindberg? Jo, Strindberg får man säga är ganska central för Beethoven-receptionen, eller hur intresset för Beethoven utvecklades just under Strindbergs tid. Och det är också vid den här tiden som vi får ett någorlunda professionellt musikliv som inte hade funnits tidigare. Det är då vi får de första riktigt fasta orkestrarna i Sverige. Strindbergs förhållande till Beethoven, det kan man se i ljuset av det växande Beethoven-intresset som fanns just de här åren. Och det var nästan en konstreligion där intresset för Beethovens liv och verk antog karaktär av religiös styrkan, där Beethoven sågs som religionsstiftare och musiken som hans evangelium. Och Strindberg smittas av det här och skriver till en vän att Beethovens musik är mer än musik. Den är minnen från en preexistens annorstädes. Strindberg befinner sig då i Österrike under den här så kallade Inferno-perioden, som är en sorts livskris, och det är också då han upptäcker Beethoven på allvar. Och när han kommer hem till Sverige igen efter sin långa utlandsvistelse, närmare 16 år, så startar han en Beethoven-klubb i hemmet. Första gången är senhösten 1899. Och då har Strindberg det så bra att han har dugliga musiker till hands. Och den allra viktigaste musikern, det var Strindbergs äldste bror Axel, som hade varit kapellmästare för Dramatens orkester. Det var ju så på den tiden att ville man ha musik på teaterna så fick man ha levande musik, och därför behövde man ett kapell, alltså en liten orkester, och en kapellmästare, en dirigent. Och brodern Axel då, han var för att säga halvprofessionell. Han var ju försäkringstjänstman egentligen, men också musiker på fritiden. Och han hade ett gediget kontaktnät också med musiker. Och det här Beethoven-aftonen, som han kallade det för, senhösten 1899, det blir startskottet för en serie Beethoven-aftnar som Strindberg kommer att hålla regelbundet fram till kort inför hans död 1912 på våren. Och de här deltagarna i musiksammankomsterna, det fanns utövande musiker och så fanns det lyssnare som förstod sig på Beethovens musik. Och de kallade han skämtsamt för Beethoven-gubbarna. Och den viktigaste, själva motorn i det hela, det var naturligtvis broder Axel. Som tog hit vänner, till exempel violinisten Tora Olin. Och Tora Olin i sin tur, han hade en vän som hette Wilhelm Stenhammar, som var tonsättare och pionjär och dirigent och pianist inte minst. Och det var Stenhammar, Aulin och Aulin som på allvar kan man säga drog igång Beethoven-intresset i Sverige. Man spelade samtliga pianomusik till exempel, eller stråkkvartetter, pianokvartetter och kvintetter. Och turnerade runt om i landet. Så att det här ordnade man då. Stenhammar var aldrig här, de har träffats på intima teatern, men Aulin var här regelbundet och man spelade Kreutzersonaten, alltså violinsonat i A-dur. Och eftersom det här var en sorts religiös sammankomst nästan,
så har Strindberg kallat den här han har Strindberg jämfört den här Kreutzer-sonaten som går i A-dur med tre korsförtecken. Han jämfört den med Golgata, de tre korsen. Så det fick en väldigt viktig innebörd för honom. Det fanns andra musikutövare också vid de här sammankomsterna. En ofta återkommande gäst, det var folkmusikforskaren och insamlaren Carl Nils Andersson, som var stadsnotarie i Lund men på fritiden samlade in svensk folkmusik. Han brukade vara här och spela flöjt för Strindberg. Sen fanns det lyssnande gäster också, som konstnärerna Richard Berg, Carl Nordström, Carl Eld och fysikprofessor Wilhelm Carlen Gyllenskjöld. Och när Strindberg hade flyttat in här i Blå tornet 1908 så hade musiken intagit en central plats i Strindbergs liv. Och precis när han har flyttat hit så skriver han ett brev till vännen då, Nils Andersson i Lund, och skriver att jag har diktarlust, god mat och Beethoven. Profana inslag saknades inte i de här Beethoven-aftnarna, så att han beställde mat från pensionatsvärdinnan Meta Falkner. Och då kunde han beställa stora Beethoven-supén, det vill säga svart kaviar med hackad rödlök, rädisor, fiskar, gärna forell, det hade Strindberg läst i en bok om Beethoven, och kotletter med legymer. Och så drack man bourgogne, eller kanske ännu hellre spansk clarete med mera smak, som han skriver. Tyngdpunkten i de här musikaftnarna, det var Beethoven. Man spelade inte bara Beethoven, men det var Beethoven som var tyngdpunkten. Och då i synnerhet den titaniska eller heroiska Beethoven. De här pianosonaterna som har namn, som Appassionata till exempel, eller Stormen, eller Patetik för all del, och Månskenssonaten. Men inte den här kända första satsen i Månskenssonaten, den långsamma, den hoppade han gärna över, utan det var den här snabba och titaniska sista satsen. Det var musik som stärkte Strindberg i tron på musikens makt att påverka sinnena. Strindberg använder sig också av Beethoven i sin litteratur. Det finns flera litteraturskildringar där Beethoven spelar en roll. Inte minst i hexameterdikten Stadsresan, där en kantor får slå sig ner i sitt piano. En klockare är han väl egentligen. Och så får han spela sista satsen just i Appassionata. Och medan han spelar så väcks minnen till liv och han ser hur sin delvis misslyckade karriär står klar ljus för honom. Det förekommer också i hans pjäser. I dramat Brott och brott, som handlar om hur tänkta brott bestraffas lika mycket som verkliga brott, där får Beethovens pianosonat nummer 17 i D-moll, som heter Stormen, men som Strindberg döpte till Spöksonaten, den får en central roll. Det här dramat handlar om en författare som har fru och barn, men han blir hopplöst förälskad i en skådespelerska. Och det som står i vägen för deras lycka, det är barnet. Så i ett oförsiktigt ögonblick så önskar författaren livet ur barnet. Och så sker då det förfärliga att barnet verkligen dör. Av helt andra orsaker, men då är det onda samvetet som gör sig påminn. Och just det här onda samvetet har Strindberg skrivit in i scenanvisningarna. Hur takt 96 till 107 i sista satsen i Spöksonaten ska gnos om och om igen. Och Strindberg har noterat att dessa takter fungerar som en centrumborr i samvetet på honom. Vi kan lyssna just på de här takterna 96 till 107 i Spöksonaten eller Stormsonaten.
samvetets centrum bor. Ja, hur kom man då i kontakt med Beethovens musik på Strindbergs tid, när det inte fanns några streamingtjänster eller skivspelare eller CD-spelare eller annan ljudanläggningar? Och faktum är att det fanns ju inte förrän sent i Strindbergs liv någon fast orkester, förutom operaorkestern, hovkapellet. Så att det som idag kallas för filharmonikerna, de grundades 1902 och Göteborgs symfoniorkester 1906. Och det, just den brukar räknas som den första professionella orkestern i Sverige. De blev heltidsanställda 1907. Så det vanliga sättet att lyssna på musik, det var hemmusicerande. Och det är väl förmodligen så att Strindberg aldrig har hört Beethoven i orkesterdräkt, utan det var via brodern Axels pianospel. Och Strindbergs nothylla finns kvar, så, så precis som i sin litteratur så har han skrivit anteckningar och noteringar i noterna. En sån här symfoni, pianoarrangemang som återkom på de här Beethoven-aftnarna, det var Beethovens nia. Det var Nils Anderssons favoritsymfoni, alltså den här körsymfonin. Men Strindberg var lite kluven till just nian och han skriver så här: i Beethoven råkas vi ju, men i nian finner du icke mig. Glädjen var aldrig min sak. Därför finner jag lidande Freude banal, som Beethoven kan bli när han ska vara glad. Nej, jag ser honom i appassionatan och sista satsen av månskenet. Det är för mig det högsta. Ja, nu står vi i Strindbergs salong och precis som det ska vara ett borgerligt hem så intar pianot en central plats. Och här ser vi det piano som Strindberg faktiskt hyrde redan när han bodde på Karlavägen. Så flyttar han hit, skaffar ett nytt piano, men är inte riktigt nöjd. Så småningom så hyr han tillbaka sitt gamla piano från Karlavägen. Och på nothyllan så står Edition Peters klassiska utgåva av Beethovens sonater. Och här är det då just stormsonaten eller spöksonaten som står uppslagen. Och ovanför pianot, mellan ljusstakarna, så finns också en kopia av Fritz Kleins Beethoven-mask, en livsmask från 1812. Och Franz Klein för övrigt. Jag tänkte avslutningsvis att vi kunde spela lite grann ur sista satsen ur Beethovens stormsonat eller spöksonat.